Välkommen till kanalen till H42 Gaming. Glöm inte att gilla, prenumerera om ni inte gör det. Det kan vi ta. Kör vi igång ännu en GTA 5 QS, fast denna gång medium. Hej på. Medium tar vi. Medium. Ja, är det på tiden då? Mm. Ja, vi kör på tid då. Mm. Vi kör. Men vad fan? Det måste vara 40 sekunder. Detta måste vara vi gissa på. Motståndare. Gissa på. Östra västleden. Här någonstans. Ja, vi gissar här. Vi gissar om det stämmer. Han! Fan! Okej. Röv. Ja, det var... Jag sa västleden. Det var det. Ja. Det var lite fel. 1756 meter. Vi får... 14... Ja, vi tar nästa. Hallå. Det. Detta är i... Ah, Simons. Det är ju i stan. Det är i stan. Motorvägen är där ovanför. Kan det vara här? Kan det vara här? Eller där? Ja, man kan åka upp på motorvägarna. Kan det vara den? I sista på det. Yes! 5000! Bara 13 meter ifrån location. Vi klarar den! Vi klarar den! Nästa! Vad är detta? Ja, det är här. Det är bankhuset då. Eller hotellet. Då vet jag exakt vad det är, tror jag. Här är någonstans här. Här uppe är det. Då är det här någonstans. Gissar jag på. Yes! 5000. Det var det. En annan gång var vi 31 meter ifrån målet. Det är, man kan ha spela GTA ju. Man kan ju sitta medium med detta. Nästa är, aha, fin lastbil. Ja, bakom det hela bankhuset där. Eller office, business office. Då vet jag... Då är det... Det visar vi på det sist. Då är det inte den gatan här någonstans. Här nere, här nere, här nere. Här någonstans. Vi ser på det. Yes! 5000 igen. 10000. 11, 12000 tror jag. Vi ser det där. Var vi 28 meter ifrån. Se summering.
Ja. Den första klarar vi inte. Fan! Vi hade två fel. Det är det. Vad fan satte jag landet uppe för? Jag sa ju väster eller öster mot vägen. Det var ju det. Fan. Vi satte tre rätt då. Någonting. Vi fick sammanlagt 16 488 poäng. Det är ju bra spelet. Start new game. Men det var GTA 5, GUSE, GUOEGESE. På medium nu då. Men det var på tiden. Vi klarade ju det på inom 7 minuter. Men glöm inte att gilla, prenumerera, dela. Dela klippet vidare så hörs vi och syns i nästa video. Kanske i nästa GUESE på hard. Jag vet. Så sköt om er, så hörs vi. Hej då! Hej!